Kalle, som är regerande svensk mästare i greppstyrka, ska visa, dels prata oss igenom hur han tränar greppet och sen så ska vi köra lite grepptester mot varandra här, lite olika övningar. Så, vad har du tagit med? Jag har tagit med en Raptor som är 1,75 tum och så jag har för mig att den är 45 cm handtaget. Och den funkar som en Rolling Thunder, så den snurrar lite grann bara. Och så ska du bara ställa upp med den. Och så följer med den ner. Och sen är det nästa gubbe. Ingen tidskrav? Nej, inga tidskrav. Så när du står upprätt, när vi tävlar, när du står upprätt så får du en nersignal av domaren. Och då går du och följer med ner. Och följer du med handtagen ner så får du godkänt. Tappar du när du är där uppe så... Eller rätt sagt, du får inte tappa för när du kommer ner med. Men det här var så lätt så att vi slänger på lite mer. Vi slänger på mer. Vad skulle du tro på förhand här? Jag tror bägge två är grymt duktiga i den faktiskt. Ja. Har du någon chans mot dig, tror du? Ja, jag tänkte på när jag tog med den. Den är nog den de har mest chans att slå mig. Ja. Så jag vet inte om det var så smart att ta med den. Men ja, det kommer vi snart att se. Så glömmer vi inte att prenumerera på det här. Prenumerera. Jag sätter mina pengar på Kalle. Det är ändå så här. Förr så... Den enda som har plockat en poäng på min tävling någon gång är du i en greppövning. Ja, det är det faktiskt. Och det lever jag på än idag. Vi ligger där uppe liksom, i toppen. Sen har ju du fortsatt. Jag har haft några år nu med lite karriärsbyte och höll på mycket med andra saker. Så jag lite grann lagt greppträningen. Alltså jag tränar ju det till att jag behöver klara av det. Men sen några månader tillbaka så har jag bestämt mig för att testa andra saker. Så nu är jag igång och nöter. Ja. Och då inser jag så här, shit vad jag har tappat. Så jag håller på att jobba med upp, ja. Men det var ju, vad var det? Är det 2 månader sedan vi körde förra grepp-challenge? Ja. Tror du det har ökat någonting? Ja, det är jag ganska säker på att jag har ökat lite grann. Däremot så har vi haft en ganska schysst uppvärmning på en timme bicepscurl nu. Så det är hyfsat det känns så det ska bli spännande. Så 60 kilo. Jag kör både höger och vänster. Och så är det David. Så vi gör samma turordning. Vad säger du, Kalle, när vi kör sånt här? Använder du magnesium och sånt? Eller ja, lite aldrig. Ja. För förr sa de att man skulle ha tvål och vatten. Och... Ja, exakt. Jo, men innan grepptävlingarna så har jag alltid tvål och vatten. För då blir du lite torr och sen lite magnesium så biter det fast gott. På starka mantävlingar stod jag så då tog jag så skrapade jag händerna i asfalten så det nästan blödde. Och sen på med magnesium och så bara gnisslade om man tog... Ja, men den funkar riktigt bra också. Snyggt. Vi kastar på. Jag får testa. Bara så man ser vad en vanlig person klarar. Snyggt. Ja. Vilken grej. Då höjer vi en platta till 80 kilo. Ska man ta kalk till det här då? Om man vill. Är det bättre? Vissa gillar det och vissa inte. Så jag säger testa. Jag tror på det här magiska. Det här då? Du sa att det här var... Ja, det är något nytt. Det har jag inte testat för. Det är riktigt bra. Jag gillar det. Tycker du om det? Ja, det är riktigt bra. Det är jättetorrt. Alltså, ja. Det här lyckades jag få med mig när jag var på en klätterstudio. Det tycker jag också. Alltså på gymövningar. För det snurrar ju inte så. Hur mycket tar man då? Bara jättelite. Så kör man då så hantelbrodd och sådana andra hemska saker för greppet så tycker jag det här nyper fast bra. Det blir jättebra. Kom då, David. Gärna handtag parallellt med kroppen. Så ja, snyggt. Där ja. Jag var nästan hållare med det där. Alltså. Det kan vara en viktskiva på också. Jag bara tänkte på nästa. Jag försökte ställa det så du lyfter rakt upp. Nu lyfter du lite så du liksom kastar fram vikten. Okej. Ja. Snyggt. Snyggt. Tänk för att Det blir jättebra. jag bröt ju sönder en grej i handleden. Jag ska bara visa det här i att jag inte klarar det här. Och sen under rehabtiden. Det tror jag du gör. Nej. Det tror jag. Kom igen. Kom igen! Nej. Vad var det 20 till? Ja, vill du pröva 70 som jag sa att du skulle fixa? Okej. Så vart det ju den man levde på. Ja. Kom så! Kom igen. Ja!
Ja, nära. Ja, det var inte riktigt godkänt. Nej, det låter inte ut riktigt. Vänster det. Och sen har man ett väg. Om det blir en sån där så vet man innerst inne så att nej. Nej. Det är som att, Hade vi gått 70 innan 80 så hade du fixat det. Ja. Okej, Det var ju väldigt nära. där är min gräns. Ska vi se hur mycket ni klarar. Ja, Vad tror du, David? jag har inte en aning Nej. faktiskt. Som sagt, jag har aldrig gjort något liknande. det var ju de här vikterna som vi tappade på Nisses berömda tå. Berätta. När vi köpte de här vikterna, för det var ju så här när vi höll på där som värst, så till slut av med fick vi ju inte på mer vikter på skivstången. Så vi var tvungna att köpa järnvikter då, de var ju smalare de här. Så vi fick hem några kartonger med järnvikter och sen på den tiden så jag tog 2 i varje hand så här. Och sen så gav jag dem till min polare, träningsnisse då, som tog emot dem och så la ner dem på det här hållaren vi hade byggt. Det var ju bara det att när jag höll på med det där en stund så till slut av med så fejdade i mitt grepp så lagom när jag skulle kasta ut dem där så tappade jag dem där. Varvid han inte heller med att ta dem då så han bara rätt ner på betonggolvet. Och då såg jag att det var väldigt nära hans fot så jag sa det nära foten så jag. Och då såg jag bara Nisse stod och skakade så här och så säger han ett tag det tog allt. Och sen hade han ju krossat stortån och jag känner mig ganska taskig. Då tänker jag på en idag när jag ser de här vikterna. Det kan inte ha varit skönt att få det var ändå hyfsat så härifrån. Ja. Man vill inte böja sig i onödan men så här, ta den här. Ja. När han var nere hos mig 4-5 månader senare, då var ju så tån fortfarande för jävligt. Jag tappade en sån här 10 kilos. Jag tyckte det räckte. Kom igen nu Kalle, du värmer fortfarande upp. Ja, det hade varit något. Ta lite sån här geggamål. Hur mycket gör ni när ni gör det här annars? Det kommer inte jag avslöja. Nej. Okej. Och du sa med benen mer bara... Ja, bara du står rätt under den, bara lyfter rätt upp. Så ja. Och så får du gärna stanna till i toppen en 10 sekund. Jaha. Så blir det... Nej! Snyggt! Det ser väl bra ut? Ja, det så oroväckande bra. Ja. Hur mycket är det? 80? Vänstern är som man är, vet du, högern är ju hur stark som helst. Ja. Nu står det mitt framför kameran. Ursäkta mig. Jag tror... Det är lugnt. Ja, kom igen! Det är bra. Men vänstern vet du, den är jag besviken på. Tävlar man med bägge? Nej. Ja, det beror ju på så kör vi marklyft med en tjock stång i Apollo och en Ironman Apollo, då använder du bägge händerna. Ja. Men som i denna har du ju bara en. Och då får du missar du har liksom 30 sekunder på dig. Och missar då med den ena så får du byta med den andra. Missar då igen så kan du hålla på där. Ja. Okej, det är bara ena armen som Ja. Är du Men färdig? det har jag märkt lite grann så här, om jag tar en vanlig hantel eller något sånt där, då hinner vänstern med bra. Men jag känner att jag inte har samma bett igen. Ja, nej. Sen blir det också när man tränar underarmsträningen nu så lägger man ju all fokus på högern. Ja, Jag kommer... ja, men jag känner som grippes. Det är ju väldigt skillnad på höger. Ja. Det är liksom att kasta. Högern är liksom så och så kommer vänstern så. Men så känner jag att visst fast är man lite matt av det här vi gjorde innan. Ja, Ja, verkligen. jag känner det här i alla fall. Verkligen. Så det här är faktiskt en rätt så bra vikt kan tillägga. Det kanske det är. Bra där Kalle! Vänstern kommer vara jobbig nu. Högern tror jag kommer gå bra. Ja! Oxe! Ja, Ja. det var... Men lite tungt gick det. Ja. Hur mycket tränar du sånt där, Kalle? Jag kör väl... inför SM så kör igen, jag David. i veckan. Kör jag grepp. Kom igen. Kör jag glädje så blir jag bara övertränad. Men... snyggt! Jävla Var det en rygg mycket som dit. knakade? Åh, den var jobbig. Ja, den. Vänstern tvider jag. Ja, men det är ändå Det är ju imponerande. det är min trasiga hand. Ja, Den är ju lite...
Men det är imponerande bra klipp i... Jag gillar att stå framför den där. Ja, det kan vara lika bra. Nu är det ett bra tillfälle. Jag ställer mig här istället. Så, Ja, kom igen! ja, 110 kilo. Ja, kom igen! Ja då. Snyggt. Du tog ju vänster så. Men vänstern kände jag att det var lite hopplöst redan. A 5. En 5 eller? Ja, Vad sa du Kalle? En gång i veckan och sen en gång i veckan kör jag grepp inför GPS-en. Kör jag. kör du igenom alla greppövningar då? Ja. Samma dag? Eller? Ja. Ja. Tror du? Då körde jag rätt många sätt på allting. Vänster kände jag det. Nej, den växer handleden. Men det är, jag är ju, Ja. den är ju... Det här en bra vikt. Det kanske är jättebra vikt. Ja, jag har faktiskt bara gjort 1,5 kilo mer än detta. Och 113 med vänster, så den vänster kommer inte ens testa. Så det här hade varit kul att göra. Ja, kom igen! Du Kalle! Den här har du. Ja, kom igen! Snyggt. Ja, skönt. Ja. Ändå hyfsad nivå på de här små lokala gym. Ja, exakt. Vi har haft genom åren. Ja, Jag vill ju gärna göra så med ryggen. ja men gör det då. Det är liksom skitsamma. Vikten ska upp, det är bara... Kom igen David. Nyp åt allting Kom ordentligt. igen då. Kom igen! Det är inte mycket kvar. Nej, Jag ska prova att göra så här istället. Nu med två håller jag. händer, det får man inte. Va? Med två händer, det får Nej, man det ska jag inte göra. Jag gjorde... Ja, hålla fram. Ja, men gör det. Det är liksom ingen, Nej, men det var mer... det är inget SM nu liksom. Du får göra precis som du. Nej, Det där är är inom jag. reach. Det är mycket möjligt att hade vi inte curlat i en timme. Ja, absolut. Att, för det där, när det väl lättar så är det ju... Ja. Lite lättare i alla fall, men sen... Kom igen nu! Kom igen! Det är för fan Kom igen! framåtvikt. Ja! Den hade jag ju bara. Ja. Där ja! Första gången ramlade jag framme och jag blundade och bara jävlar. Det är ingen duckwalk, det kan jag säga. Ja, för första gången kände jag, då satt greppet bra. Sen bara tog jag i och sen bara kände, nej men. Ja. Ska man prova en gång till sen eller är det färdigt tror vi? Ja, du får absolut jättegärna prova igen. Sådär. När man känner att nu är det... Men jag vill- Som förra lyftet, då kände man nästan när man nyper åt att man har bra gött Ja, rätt, exakt. rätt kring stålet. Då kände jag nästan med en gång så här, det är inte samma. Jag är inte lika stark nu som jag var Nej. lyftet innan. Var har vi dem då? Vad vill du ha? Jag vill ha lite mindre. Ja, bara på skoj. En 2,5 alltså. Ja, var är de? De brukar vara innerst någonstans bland... Nej, det var de Här inte. Här. Nej, någon jävla... Hur lång tid brukar det ta innan man får tillbaka kraften igen? Alltså, Försök. Ska man ta sån där kalk tror du det blir bättre eller? Jag vet inte, har jag inbillar mig att det här är bra. ja, det tror jag. Ja, vad ska man säga? Det behöver ju... Ja, har det gått fullt så är det nästan den dagen för det här. Det är så? Ja, alltså för min del brukar det vara det. Om man gått så här fullt allmänt på, alltså, på något annat på kroppen Ja, kan det ska egentligen jag göra. kan gå åt en vecka Ja, exakt. innan det verkligen finns något Pulver igen. som i marklyft vill jag påstå att det har du kanske 5 max om året i sig. Ja. Om du verkligen ska komma som ett åskmoln och... Ja. Men nu David! Ja, det är färdigt för dagen. Nej men du hängde med. Det känns ju, det rör ju på sig. Men jag tycker du gör... Men det är för du är trött nu. Ja. Jag tycker du gjorde sjukt mycket bättre. Nu visste jag att han är bra i nyper redan. Men för att inte ha tränat grepp, Ja. typ överhuvudtaget. Nu är ju bara lagom. Vi har kanske kört 2-3 veckor med honom. Ja. Det är lite allmänt. Och sen gymmet 3 dagar i veckan. För det är ju rätt otacksamt. Han jobbar rätt hårt nu. Ja. Men han har, jag ser ju att det behövs ju inte mer. Så länge han växer som en svamp. Japp. Så Jag vill frågan om prova mitt samma träning... vikt en gång till bara för att jag vill köra ett renare lyft vad vi känner på. Så fråga, Hur om mycket någon var det? frågar Var det mig... 5 på då? 5 på ja, så 115.
Om någon frågar mig hur mitt träningsupplägg är så är det ungefär när jag inte jobbar. Nu har det varit den här veckan varit första skörd och nattkörning. Vill du ha ett kilo till på, Kalle? Så du har inte haft lika Jag mycket testar. träning. Nej. Men annars? Ja, ingen minns ju en fegis. Lägger på den så slår jag faktiskt mitt pass med ett halvt kilo. Är det så? Jaså? Jag har gjort 115,5 på. Jag måste ändå säga, det känns ju rätt bra att jag kunde hänga på så här långt. Ja, Det trodde jag inte. ja. Ja, jag visste det skulle vara grymt. Jag hade det på känn. Ja, lite därför jag tog detta handtag. Ja. Nu vill vi se färs. Ja, kom igen! Där har du. Wake up the dead. Ja, kom igen! Ja, kom igen! Nej. Det är sjukt vad en sån där kan göra. Ja, men jag säger som det, vi värmde upp lite onödigt hårt. Lite för Men, mycket. så här. Ja. Och alla säger så här, Ja. det var ingen tävling på något vis, men alla frågar så här, hur många reps gjorde du? Ja. Så, Så här. Fråga, vad gjorde jag? Vad blev det? 110 gjorde du. 110. Och bommade 115. nej, vi kollar här på. Ja. Ja, kom igen! Ja, Den har du! Den har du! Det är det någonstans i alla fall. Det rör på sig. riktigt bra. Där kände jag skjuts, han kom fram med. Den har du. Men jag måste ändå säga att det finns stor förbättring. Men jag märker ändå på den här korta tiden vi har tränat grepp igen. Att det finns... Nu när man drar åt runt stålet så känner man ändå att kroppen drar åt. För någon månad sedan när man provade. Ja. Eller för ett par månader sedan, då kändes det liksom som man är ju van med den här känslan, nästan lite ont i skinnet när man drar åt så här. Så jag bara, nej. Ja, det var riktigt bra. Jag var kaxig och sa någon gång att dragremmar, det är sånt. På min tid sa de att de hade tjejerna i handväskan. Ja, Visst är det lite sant? det är väldigt sant. Det är så. Kör vi, kom igen! Gött! Bra där! Vill du låna de här? Hade det lite på känn faktiskt. Ja, nej, jag håller med dig. Jag gillar inte dragremmar alls liksom. Just Och det för- hjälper även just på för greppet. bicep tycker jag. För att ett starkt grepp på något vis ger Ja. stora överarmar. Ja, Du ja, ser ja, sällan absolut. med någon som bara har två stora klubbor och inga bicep. Utan det kommer ju lite i ett paket. Ja. Vad säger du? Vill du prova den nu? Ja, Nu är ju tillfället David. det är ett perfekt tillfälle. Nu är precis... Provar du? Ja. Klart vi ska prova. Jag har varit i Somalia och det sista faktiskt att det funkar. Vi kan nog börja på 60 dock. Ja, nej. Är det inte väldigt liknande muskler som man... Jo, det är exakt samma. Exakt som Jaha. Samtidigt så är det lite ge och ta. Som i Strongman hade de ju farmers walk, va? Och då så fanns det olika, som jag gillar när det är smala handtag. Som, om någonting är lika grovt som en skivstång så passar det mig optimalt. Då, det gillar jag. Och i vissa länder så hade de grabbar som gillade väldigt tjocka handtag. Så, och det passar inte mig. Så att det är lite olika från person till person det där. Kalle, hur länge har du hållit på med greppsport? Jag gjorde väl min första grepptävling hos Arne Persson Jag minns i vad. Löddeköping Grip Challenge 01. 01. Så 23 år. Ja. Kom Sara. Vill du köra eller? Kom Sara. Hur mycket lyfter brudarna? Ja, ni får testa här också. Ja. Svara. Ja, lyfter hon 60 så... Ja, 60 är lite hårt att börja med. Ja, Lite hårt att börja. Jag kan börja på 60, ja. jag tror Fia har väl gjort 65. Ish, där någonstans. Är det rekordet för tjejer eller? Ja, jag har för mig hon har svenska rekordet på rundan omkring. Är låter det vara osagt är 40 kaxigt med? Ja, 40 är väl en bra början. Men det är ganska mycket. Det är väldigt mycket. Det är men, ganska mycket. Det är en kaxig vikt. Ställ där. Visa hur du ska göra. Henne du ska göra. Du ska hålla så här. Så. Kalle kan visa som är damaster. Det måste. Rullar ju den här rullen. Och jag Vi har har haft, först har vi kört ett hyfsat biceppass, sen har vi haft en ganska fet linnan så vi... Så bästa är... Får
handen i mitten. Och så gärna hucka handleden lite grann så. Vi har tydligen en kändis här. Alltså det är så kul. Fan, vi såg en kändis, Kisa, och vi var så här. Det var en kändis som var med Magnus. Och vi bara, vadå? Ja, jättebra. Han är ju, han kanske är kändis, men han känns mer som en familjemedlem. Då visade sig att de trodde att det var Aquaman. Ja. Han var skitsolen och jättemycket hår. Det var ju Aquaman som var här på och skulle göra film nu. Och det gör vi onekligen. Vi gör ju film. Och då sa du att ja, det ska de. Det ska bara, jajamän. Aquaman och Magnus gör en film ikväll. Ja. Och de var så här, har Kristin jobbat idag? Ja, det har hon. Alltså, så hon står. Det hade jag aldrig gjort om han var hemma hos mig. Ta andra handen då. Aquaman var inne på Coop i Kisa idag. Ja, det är ju faktiskt lite festligt. Ja, bra Sara. Snyggt. Ja, det var lättare med mig. Vi gör en stund så kör vi 50 sen. Kristin, Ja, vill jag med. mamma ska prova. Kristin, Vad sa du? 40 klarar du inte vid Ja. fisketuren. Ja. Gjorde jag inte det? Nej. Och där Sara har just gjort sig... En kamera nu. Nej. Ja, handen på andra hållet. Va? Runt. Runt. Så ja. Perfekta skor till det också. Men jag inte. Ja, men du håller ju på. Jag sitter ju och tejpar böcker nu för tiden och du kör ju gränsskåpar så det är Och kameran. Fan Kalle, det här kommer ju bli tungt. Kom så! Ja, det här kommer bli jobbigt. Det ser jag på andra. Det här kommer bli jobbigt. Nej, inte alls. Men vi höll på, vi har Vi har kört... kört maxat redan en gång i det här. Ja, vi har det. Så Ja, vi vi har har varit kört uppe bicep med 110. en timme först, så det är inget batteri kvar nu. Vi ser ganska ådrigt på armarna faktiskt. Det här kan jag säga. David är David. skitstark, kom igen nu! Fan, det här var... Nära. Lite. Men förra handtaget var riktigt bra. Ja. Fan, det här är kört nu. Jag tar slut på mig själv innan. Kom igen nu Magnus. Nu får du slå. Jag gillar inte det här Man handtaget. måste hålla tummen över. Ja, Det jag såg det runt. handtaget är fel på alltså. Snyggt! Nej, Jättejobbigt. Nej, Ditt rekord här är 88, det gjorde vi sist. men då börjar vi med det. Ja. Ja. Jag känner liksom genuint att liksom, det är inget batteri. Ja, nej, det Jag känner så här, för första gången 110 kilo på det där, då har man lite att bygga på. 80 kilo alltså. Ja. Akta tårna bara. Så inte blodar ner vikterna. Men du släpper dem nu. Så inte gör en nisse. Oj, oj, oj. Så ja. Hur bra som helst. Vill du fortsätta uppåt, Kalle? Nej, Nej. men tack för frågan. Ja. För det var jättetungt. Jag lyfte men jag kände det inte mycket. Det som Kalle inte gillar. Den här, Ja. Kalle. Vi kan göra sen. Han sa, ska vi köra den Kalle inte gillar? Den här känns ju att man inte är stark i. Det gör man inga 80 kilo. Ja, nej, den kan vi nog använda de här 10 som hänger här på. Skulle vi köra 20 sa du? Jag tror det är för mycket i början faktiskt. Du tror det? Ja. Snygg solbränna där. Borta på det. Ska vi prata bondbränna? Men ni slänger. Det är Jason där. Jason, ja precis. Jason. Jag berättade om hur snäll du är, Kalle. Att det är, Va? Det får du inte säga. Det har vi kommit överens om. du är en jättegod människa. Och man bara, va? Men vad roligt att han var snäll också. De tänker... Ja, de tänker som Game of... De tänker som Game of Thrones. Han var med i det. Det är riktigt muppig. Ja, det där kommer Hur rekommenderar du att hålla nu då? som Ja, han gjorde. du ska hålla och... Det Ja. finns inget bra sätt. Nej. Får ju Så, ja. tinnitus när de där landar i marken också. Om det ingår i... Det ingår i. Ja, så vi kör vänster den här jäkeln. Men det gick! Joho! Jag kan säga det, det spänner rätt bra. Nu står du där. Nej, jag står jämte. Ja, okej. Snyggt. Det är bra. Det var en svår handen också.
Bra. Det gäller då att ha Men det där känner jag med en gång att det där är ju inget man gör några jättevikter i. Aha. Eller gjort plommonsylt. Det är ganska kladdigt också. Eller inte. Det är ändå på Då den vet, nivån. jag, då vet jag att jag inte... Jag vet inte, 20 kilo. Snyggt! Jävla nyper då. Vi ska känna på gallbrytningsbordet sen. Man fick köra långsamt så det inte ryker. Ja men! Ja då! Sjukt nära. Aj fan, jag kände det var mer att jag Bra högtid. där. David, inne i det där. Han tar höger så du behöver inte vara orolig. Du tog ju... Nästan. Vänster. Jag var inte uppe. Men nu känner jag, nu ska vi inte Man köra. får inte hålla så va? Får man hålla så? Ja, nej. Du måste hålla fingrarna så. Ja. Det känns jättemuppigt. Det känns Ja, som det att du är ska det glida ur. Snyggt! Ja! Det är bra. Men nu ger vi oss. Va? Nej. Nej. Det var David. Nej, då ger vi oss inte. Ja, det är så nära det. Har ni lagt på en vikt till nu? Nej. Jag var tvungen att lyfta den. Nu är ni lite... Håller det. Jag tror jag... Men ska du inte öka då David? Va? Den har du klarat. Den. Ja. Vi ska inte öka va? Men vi ska nog inte ta någon stor viktskiva. Var är den där lille? Här har vi en gull. Så va? Ja, det kanske räcker faktiskt. Jag var nog inte någon jättemarginal kan jag säga. Jag kan säga i snoppen när man får upp det här. Den köpte vi. Bra gjort David. Hur bra som helst. Så ja. Ja. Den bara satt fast. Ja, den kändes lättare nu. Ja, nu hittade jag hur man Vi skulle körde, göra. vi körde en annan greppövning förut. Vad gjorde men du nu då? Den är I första så gjorde jag det som man förklarar, jag tog här uppe. Sista nu så grävde jag mig ner. Kände nästan ett nypte runt kanten med naglar. Alltså tryck ner fingrarna Ja, mot så långt jag bara kunde. Då vart det Okej. jädra tryck i kanten. Ja, exakt. Så då, så nu, jätteroligt Kalle. Har han lite klet på fingrarna? ja, exakt. Det är det som gör det. Mer plommonsylt än på sittbänken. Ja. Snyggt! Jo, det är att det finns ett sätt till att lyfta den på sen. Jaså? Ja. Runt hela eller? Nej, med 2 händer. För gör jag så då känner jag att då... Va? Nej. Jag visar sen. Så får vi leka. Det är man inte så stark i va? Jo, Nej, det är jag, för mycket mer. det är vänster, Gör det, höger går rätt så Vi hyfsat. provar väl en liten till va? Vi delar det på vissa. På tal om mat, det måste vi äta sen. Jag och Kalle vi grundar ju med en mixsallad. Kom igen. Maria och Emilia och alla de där. Det var ju de som hade Snyggt! känt sig på Det var okej va? Ja, Vi jättefint. sa väl inte att det inte var han? Kalle kan gå omkring hela helgen här nere och få allt han pekar på. Hon sa att Bara prata engelska, men inte ett ljud svenska bara. Så. Hi guys. Vet du vem Liber King är? Det var värst. Ja, du är ganska lik han också. Ja. Men hur Nu har så Malta skrivit här? till autografer. Folk trodde jag var han. Menar du så här? Så. När vi Har ni lagt på en viktskiva till nu? Ja, jag gjorde på höger och inte vänster. Högern, hör du östgötskan? Japp. Nu börjar Kalle vara jobbigare. Han kommer. Det är som han har stått och värmt upp här nu va? Och nu bara on my command. Skulle behöva Ja, det det där är själv. klistret de har de klistrar fast i asfalten med. Ja, Ja. det är precis David. Det är Ja. det klistret de har. Ska du köra? Testa? Jag måste prova. Ta lite sånt här. vi kan ta... Apropå väl lite vad man snackar. Ett tag var han i Harry Potter. Ja. Vad heter han nu igen? Ja, just det, han också. Ja. Ja, han har, det Jag har beror på lite vilken kategori eller hur gamla de är jag pratar med. Det var lite rundare. Ja, exakt. Ja. Vad heter han nu då? Herregud. Hagrid ja. Ja, exakt. Det är bra, kom igen. Ja, jag, Mysig också. Så Ja. jag ser dig som... Oh, det börjar jag ta slut. Jaha. Men generellt så har ju du lyft mycket mer än vad du är på. Det där är en svår övning. Men
Nej, det var inte godkänt. Ja, men det är skitbra gjort. Tennisgodkänt, jag måste som jag brukar kalla det. Jag tyckte de var godkänd. Tack. Det som är lite komiskt är att som nu när det tog slut, då är det bara så här, från att vara så här, när det väl hade jag ett halvbra försök, Ja. då bytte jag grepp och då är det nästan som det. Vänta lite här nu. Ja. Vänta lite. La du på en liten med? Kanske. Ja, då var det ännu mycket mer. Då var det ju 1,5 kilo mer. Det går inte med naglar, så jag ser hur Kalle nästan viker. Ja, Gjorde han då. Då drog vi på 1,5 kilo till. Sen förra. Var det klarat så är det svensk rekord för damer. Så. Så att, Alltså finns det rekord i det här också? ja, finns rekord i allt. Det var lite kul. Vart mer än vad jag tänkte jag höjde upp. Du får Men hänga ändå på känns det David lite eller Kalle mäktigt. på nästa grepp. Ja, det är den absolut. Ja. Kör ni åldersklasser på det? För då kanske jag har en chans. Bra Kalle. Ja, det finns både ålder och vikt. Vad sa du? Både ålder och vikt finns Ja, nej, faktiskt. då vill jag inte vara med på vikten. Jag är på åldern. Rub it in, så bara se med totalfejl. Kom igen. Nu såg du jag gjorde ju. Ska vi köra armbytning med sen? Jajamän. Innan gymmet stänger. Eller också tar vi då ja, vi får se. Det är bra träningsverk imorgon om vi ska göra det. Kom igen nu. Gräv dig in mot kanten ner så mycket långt ner du kan. Nej, det är så jag känner att det så här kryper upp och så. Japp. Jag vill se nu. Ska du lägga på en till? Klänger. Ja, okej. Det blir 24,5. Blir det här. Ja. Det var nästan. Jag fick upp en halvvägs i alla fall. Fan. Ja, det är kört nu. Ja, Nu det- ger jag mig. Där är det vitt flagg. Men när ni kör såna här greppövningar, kom igen nu Kalle. Kom igen nu, där har du. Ja, lyssna Magnus. Lyfter jag nästan Har upp. ni typ klämmor och sånt också? Ja, på en del tävlingar har vi faktiskt sådana. Har vi typ en 30 Han gör som jag gjorde. Han gräver sig som ner man i kan kanten. välja på liksom. Så ser du att de vinklar fingrarna åt det hållet. Snyggt! Bra Kalle. Tackar, tackar. Så, nu byter vi. Jag tyckte det här var roligt. Så gör vi om proceduren. Vad ska vi göra? Right. Vad händer nu här man? De håller på med en det rad var- olika som pinchgrip varianters klämmor. Jag har egentligen bara, jag har kört jättemycket Captain Crunch och sånt och sen så har jag testat Rolling Thunder några gånger. Så det här är lite otrampad mark. Så. Den här tävlar vi dock inte i. Det är bara, vi leker bara i den. Men då håller du så istället. Inga konstigheter va? Nej. Och sen över den kanten där inne också. Så inte. Jag tycker vi alla borde köra. Så här. Hur det här? Bägge tassarna. Så ja. Och så känner Du att får den- inte hålla om kanten där Nej, inne, du va? ska ovanför den med tummen om man säger. Så ja. Det är lätt som helst. Så oroväckande bra ut. Ja, det kändes rätt. Man får tänka att man håller på med ett par Olofors-kedjor. Snyggt. Den såg inte lika lätt ut som Davids. Nej, jag måste också säga jag börjar ta slut nu. Basic-passet tyckte jag kändes suveränt. Jättebra pump, allting. Och sen en 10 minuter, en kvart in i pass nummer 2 kändes det också bra. Ja. Och nu känner jag att jag måste äta socker. Jag tyckte det gick tungt från början. Kom igen nu. Nu du. Ja. Ja. Ska inte jag säga snyggt? Ska göra något. Släng på 5 till. Ja, det kan vi. Det är lite det jag säger, därför jag ville hålla Vill mig du på köra? rätt arm, för den är stark i nyporna. Vill du köra? Jag kan prova. I det han är stark i nyporna, David, så är han löjligt stark. Och i armbrytning, när vi kommer till det sen, så handlar det mycket om de här vinklarna. Ja, exakt. Och det är han liksom tvärstum i.
Och det är där ofta folk har sin svaghet. Så det ska bli spännande att se när vi får börja träffa. Jag tror det är för de sa ju det när vi höll på med handleden att det var lite konstigt. Så han sa att du har förmodligen inte varit så stark i just sånt. Och det är inte, jag kan ju inte klämma Nej, upp den släpper inte, men nu är jag så mycket så. Men jag kan, när jag väl får tag, då kan jag hålla det. Jag känner liksom det är som svullet på bägge sidor. Så jag är officiellt game over på mig nu. Så jag tar lite av ditt kalk då. Ja. Jag har ändå gjort 62 har jag gjort. Nu bommade jag 50. Och barnbok. Ja. Komsi. Ja, kom igen nu! Konstigt att inte gick med 55 när jag inte klarade 50. Precis så där upplevde jag att det kändes för mig. Men jag gjorde... det jävliga var att jag visste att jag skulle bomma innan jag lyfte. Det kände man någonstans. Ja. Nej, det var pris åt alla håll liksom. Men David! Har du sånt där medel på fingret? Ja, men där är gränsen. Jag är rätt trött i allt nu. Japp. Ja, bra jobbat samtliga. Jäkla bra pass faktiskt. Ja. Det kommer vi kännas. inser ju nu att vi kanske inte var smartast som avslutar med grejer som vi mäter effekten i. Det hade kanske varit sunt att gjort för 1,5 timme sedan. Men vi är ju här. Det här huset är byggt för att man ska bli stor och stark. Det är det som är uppdraget och det tror jag vi har åstadkommit. Rekorden sätter man ju sen På tävling. Exakt. Känner vi oss nöjda? Eller vill du köra lite pinch också? Jag ska göra lite hängning. Pinch. Ja, just det. Vad tycker du? Inte ramla ner när vi ska åka bil imorgon. Jag tänkte säga, Sara väl på att leka ninja de där. Kommer jag tädda det när jag vill. Fast du brukar hänga upp och ner. Ja, men Ska vi träna lite armlyftning nu eller tar vi allt det imorgon eller vad säger Vilket ni vill. ni? Pallar vi det eller? Vad är klockan nu? Har vi hållit på Har ni skitlänge? ätit kvällsmat? Det är min stora fråga. Nu är 8:15. Vi skiter i nu vad vi kör imorgon eller vad säger ni? Har vi grepp så det räcker på film nu eller? Ja, men ska vi... Eller vill du köra denna? Ja, kan vi köra pinch? Ja, du ni vet nu. Vi kör. Men sen Ska vi tycker klämma fingrarna däremellan då? Ja. men sen tycker jag vi åker och köper en extra allt mixtallrik. Ja, men det är precis haft. Vi drar en sån innan passet så vi ska steka lite tacos jag tror. Nej, bara försök nå över så mycket du bara kan. Ja. Och sen inte hålla under. Du får inte hålla fingrarna under. Men om man har, så du menar alltså att om man når runt så får man inte göra det? Nej, exakt. Till exempel hade Phil Fister varit här så får inte han lägga runt hela. Nej, exakt. Man får inte hålla runt så här. Ja. Snyggt. Det bettar bra i trä gjorde du. Ja, det gör det. Ska det glida så får man ju sticka. Det är det enda som kommer hända. Snyggt. Påsen där. Du får ju en liten hjärtinfarkt av det här Sara. jag har lite glömt bort hur man tar sig ner. Ja, precis. Good to know annars. Jag har dig. Eller du. Så länge du inte Jag hoppar på här innan då David höll på med livräddning där borta. Ja, exakt. Förstör lite. Nej. Snyggt. Snyggt. Det kanske blir lite antiklimax. Så det där you're a wizard. Det märker att nu börjar batteriet ta slut på allihop. Alltså höja ribban i höjdhopp med en halv meter i taget. Ja, Ja! Fråga då. Man frågar experten. Ja. Brukar du försöka få ner fingrarna mer så eller få ner tummen mer? Det är tummen som viker sig tror jag. ja, det är tummen som viker sig. Så försök lägga lite... Så du håller så om Ja, lite exakt. mer? Ja. Men kom inte under kanten. Alla. Nej men alltså som man är sådär. Så ja, exakt. Så ja. Och det var ju jättetungt för mig nu. Någonstans tar allting slut av. Kom igen nu! Kom igen! Ja det är kört där. Faktiskt. Det var ju skitotäckt att se. Det är han som representerar effekten just nu. Får man inte hålla så. Vet ej. Kom igen nu. Kom igen. Visst var det jobbigt? Fan vad tungt det satt. Ja. Kom igen! Ja! Nej, det här Jädra, kolla är jag har sagt det flera gånger. Jag ska inte lyfta något idag. Det enda som händer är att tar in och att det svartnar lite. Ja. Ser lite fina stjärnor. Ja.
Där ja! Ja, har du följt med den ner också så har den varit godkänd. Ja, jag kan säga det att Men det är fortfarande rätt bra alltså. Ja, jag släppte gjorde jag. väldigt bra. Jo. Pappa kastade två. Vissa tappar ingen. Jag råkade släppa en liten 40 kilos stålklump på... Där har du. Vad har du gjort i det här innan? Ja, jag har ju aldrig kört med just denna varianten. Nej. Så, Träblocken där. med träblocken, ja. Jag känner att Wave är rätt Så. bra. Ja. För vi har ju en Saxon bara som vi kallar den här. Och den har jag gjort 100 på. 105, 110, ja. Vad är det nu? 90. Så att, ja, lite mer har jag gjort Vad med blir den. det av fingret? Men det blir ju så, det här är ju spännande och kul att testa så, men nu är ju alla helt slut. Ja. Alltså... Det hade varit okej om du lyfte ner det, men... Bara så du vet. Ja, nej. Denna nog. Ja, nej, vi... Nu, färdigt med det här känner jag. Ja, nu kör vi armbrytning. Det var kul att få prova. Ja, bra. Ja, ni var jätteduktiga. En sak vi inte har gjort nu här, det är egentligen hur du tränar inför en sånt här. Ja, just det. Från, Sen har vi en buffel. då när jag började en gång i tiden så faktiskt bara hängde jag ett kingsräcke. Bara hängde 30 sekunder. Gjorde det 4 gånger, en gång i veckan. Så gjorde jag det i 2 månader. Detta fick jag av en klättrarkille faktiskt. Det kom tyvärr inte ihåg vad han hette, han sa sagt det. Och så gjorde jag det i 2 månader. Sen slängde jag på mig 10 kilo. Gjorde om proceduren i 2 månader. Slängde på ytterligare 10 kilo. Så efter typ 3,5 år så hängde jag 4 gånger 30 sekunder med 140 kilo runt midjan. Bara, nu är greppet bra. Och sen var så jag började min karriär. Alltså en stång som är lite... Nej, vanligt kingsräcke. Ja, vanlig känselsräcke. Bara hänger där i 30 sekunder. Det var så jag började träna när jag var ung liksom. Och sen, sen efterhand så har jag bara köpt in massor med greppleksaker. Och nu sa du att du tränar en gång i veckan med Ja, grepp. en gång i veckan körde jag inför grepp-SM. Och då kör du samma... Och då kör jag de övningarna som vi har på Ja. tävlingen liksom. Okej. Och fast lite mer då. Så jag, istället för att köra marklyft så kör jag alltid en hold istället. Och försöker hålla det till 4 gånger 30 sekunder också. Och ja, du ökar rätt så snabbt på det faktiskt. Det är fascinerande. Det är som just att öka mjölksyrethåligheten i Ja. underarmarna. Du tycker det hjälper att Ja, öka det hjälper enormt maxeffekten? mycket liksom. Ja. Så jag är väldigt duktig i hold-grejer. Alltså hålla länge liksom. Vilket har gett. Sen har jag ju även min starkmankarriär. Det var ju, ja, Magnus var starkare än mig men jag hängde med han hyfsat bra i greppgrejer. Så det har alltid varit min paradgrej liksom. Just greppet. Så det var rätt coolt. Jag och Kalle, vi körde en massa tävlingar och sen fanns det en tävling, Sveriges starkaste man, och då åkte ju 2 från Sverige över till världens starkaste man. Jag kommer inte ihåg vilket år det var, men det var ett år du jagade mig bra där och hade mer eller mindre en Sydafrika-resa till världens starkaste man klar. Sen, för mig det var fingers Ja, som det var du behövde göra. Men vi var Ja, det var jag och Jörgen Ljungberg. Det skilde en halv poäng mellan oss 2. Och sen den som vann den grenen av oss 2 fick åka på världen. Så han slog mig med 10 sekunder på 3:e fingret. Stör man inte alls än idag. Nej. Vissa sådana här grejer, men vissa sådana här grejer som hände för 20 år sedan. Så kan man kan få en flashback och nästan gå så här och bli förbannad på att hur kunde jag vara så... För ofta finns ju en anledning till att ibland orkar man ju inte, då är det bara det. Men ibland är det så här, varför valde jag den banan för? Eller varför... Liksom, Japp, det är små grejer. det är små grejer. Vad kör du för set och reps och sånt med de olika grejerna? Hur lägger du upp det? Ja, det är lite på dagsformen faktiskt. Jag bestämmer oftast det när jag har värmt upp. Okej, du känner om du känner? Ja, det känns. Och ibland känner jag mig jättestark och ibland känner jag idag är det ingen bra dag alls. Och då kör jag lättare fast flera reps. Okej. Och känner jag mig jättestark då så kör jag färre reps och tyngre. Ja. Så att jag har faktiskt aldrig bestämt innan. Om du ska köra tungt, kör du liksom max då? Ja, då kör jag max. Ja. Upp till max helt. Typ som jag gjorde nu då på detta här. Ja, okej. Så. Och även min träningskompis, så han kommer ändå 2 nu på grepp-SM. Så att, ja, det är rätt så bra upplägg helt enkelt. Alltså du bygger upp till ett max? Ja, exakt. Så du kör flera reps Ja, på exakt. vägen upp? Ja. Och sen kör du ett Och reps sen och kör jag max. ett maxrep sen liksom. Så jag kör kanske, börjar på att köra 7 reps på första och sen gör jag en 5 och en 3
Och sen en 2 och sen är det bara ettor. Steg upp. Hur många ettor kör du sen? Ja, så länge det går. Okej. Så jag höjer vikten. Och din successivt. maxvikt är max, alltså du kör max? Ja, exakt. Okej. Så verkligen trött ut musklerna fullständigt. Mm. Just därför det bara går att köra det en gång i veckan. För det går. Jag har testat flera gånger i veckan men det går. Ja, det blir bara sämre och sämre. Ja, okej. För det är aldrig återhämta det riktigt. Men du klarar av att köra alla övningar på samma? Ja, jag kör Ja. allting på samma dag. Liksom. okej. Så grepppass kan ju ta allt från en timme till 2,5 timme. Liksom. Mm. Du får lite hur mycket jag kör och bra greppet är den dagen. Liksom. Då kör du kanske inte det dagen efter ett armpass? Nej, jag vilar alltid dagen efter sen. För om du inte kör benen, de är oftast, jag vilar helt från gymmet. Liksom. Okej. För vi återhämtar mig så fort som möjligt. Ja, men vi tackar som sagt och det är just kul att få lite tips med. Och även lite intressant att se var man är om ni börjar liksom, resa nummer 2 och försöka träna upp greppstyrkan igen. För framförallt så är det kul, det väcker minnen. Vi höll på rätt hårt i många år. Det var himla roligt att träna. Förr i tiden som greppträning då dammade jag och brorsan på varann med armbrytning och Nisse. Ett rejält omgång. Jag tänkte vi lär väl bryta lite arm den här helgen också. Ja, det är väl lika bra. Men så ändå